Filé. Ska den i byxorna? Ryggrad. Ner längs med ryggraden. Följer ryggradskotorna. Dock dock. Hela vägen upp till bäckenhålan. Stoppar in kniven, följer bäckenbenet. Stoppar in kniven där, ja, jag brukar väl säga 5 cm upp in här. Och så stoppar in kniven, kör den ända in och så ut mot hålan. Finns ett ben här nere, känner det lite svagt. Men toppar man in kniven här uppe så kan man följa det lite grann upp. Och så får man loss den där lilla fästet där. Så följer man ju med kniven här nere. Peta lite med fingrarna. Ett stycke filett. Så. Klart. Ska vi plocka ur lår? Ett litet ben här. Skär inte benet. Följer benet med knivspetsen. Så. Skär mot benet hela tiden. Om leden ligger rätt nära. Skär av senfästena. Följer det här benet här hela tiden. Skär av senfästet. Så, vinklar vi lite. Fortsätter skär mot benet hela tiden. Så. Höften här borta sticker ut en pinne. Kommer visa den sen när vi är klara. Så, nu har vi tagit ut ett lår. Låret, klart. Ska vi plocka ur benet i. Många tar, kör in kniven bara dock och så ner på benet. Då skär man av lite köttbitar här och ja, det är väl lite som man tycker. Men jag tycker inte det spelar någon roll. Man får ut det man vill ha i alla fall. Så, ska jag ner till benet här. Börjar uppe. Hela tiden jag använder inte mer än 5 mm på kniven max. Så kommer knät. Sitter knäskålen här. Då kan man få runda lite fint så. Så vi andra sidan. Så kommer jag ner här ungefär. Då brukar jag, den här köttbiten här, då brukar jag snedda av. Så. Fortsätter att följa. Vänder på den. Skär av mot knät. Så. Nu har vi fått ur en köttbit från låret och läggen sitter kvar.
tar ur köttbitarna ur varje del. Känner med händerna vad hinnorna finns, går. Snittar lite småsnitt. Så, jag öppnar upp den här lite grann så ska jag visa. Ja, så. Vi kör där. Fem delar på låret. Nu benämner jag dem nöt. Men allting på en gris är skinka. Ska vi betona nu. Så annars så blir det så här. Ah, det där är inte en rostbiff, det är skinka. Ja. Men det lättaste sättet att benämna det för nöt är för att du vet tillagningstider och grejer. Så rostbiff är den som blir överst mot ryggslutet om man säger. Så, då har du ett stycke rostbiff. Går vi in. Följer hinnor. Så, sitter det körtel bakom i fettvävnaden mellan fransyskan och innanlåret i det här fettet. Så då skär man bort det här fettet här. Tuk, tuk. Så, och där har vi körtlar. En, två, var det på den här? Ibland brukar det vara en. Så, där har vi ett stycke rostbiff. Här har vi redan gjort ett rätt bra jobb. Då tar vi av så kallade innanlåret. Så. Då har vi ytterlår och rulle kvar. Vad har jag nu gjort av rullen? Eller? Jo. Nej, där är rullen. Sorry, my bad. Här är fransyska. Här är rullen. Kommer se det rätt tydligt varför det heter rulle. Följer bara hinna. Så. Ser ut som en liten rulle. Ser ut som en jättemini filé. Men så. Och den brukar man göra saltrulle på. Så då har vi rulle. Innanlår. Fransyska. Nej, rostbiff var det va? Nej, där var rostbiffen. Nej, rostbiff. Och där var fransyska. Nej, ytterlår. Och där är fransyska. Så. Så. Ja, ta av ett framben. Jag brukar skära av en liten snutt här precis i början. Och så bryter man lite så. Och här är det ju, det bästa här är ju att skära alltid mot bokbladet. Så nära bokbladet som möjligt. För karén sitter här. Och karén vill du inte skära sönder. Du brukar följa liksom mot bogbladet här. Och sen när man känner att man har passerat bogbladet här. Nu kommer bogbladet fram. Då skär man lite snitt. Och så brukar jag vända på det. Och så drar jag mot mig nu här. Och så ser jag, här är bogbladet. Här. Då stoppar jag in kniven här borta. Och så följer jag precis ytterkanten på bogbladet. Så! Då fick jag ju loss liksom frambenet utan att skära sönder så mycket av karén som möjligt. Jag kan ju omöjligt lämna kvar det här, för det här är ju ben som sitter där. Så det, ja, det blir ju som det blir. Jaha, karé och kotlettblad tar vi ur då. Jag brukar, många börjar nere, vissa börjar uppe, allting olika. Jag börjar uppe vid halsen. Och skär längs med, sticker ut lite taggutskottet. Nej, taggutskottet förresten.
på grisarna. Ofta som man kan sätta fel och skott och springer med väggen och mår jättedåligt. Följer benraden neråt. Ända ner, dock. Och så börjar man och kör en bit till. Skär man på här nere. Alltid mot ben. Skär inte så jävla djupt. Sen när jag har frilagt hela vägen ner. Så är det en benkant här inne. Som vinklar ut. Då får man liksom vara med och peta med fingrarna lite grann. Så får man ju skära liksom på varje knöl som man får loss. Själva fästet som håller i det här. Så. Och här kommer vi ner på det här benet som höften satt i. Det är en liten konstig köttbit här. Så. Nu ramlar han ner lite bättre. Och här är den där breda kanten nu på benen. Då brukar jag sluta där. Ungefär. Lite sådär. Då lägger vi ner den istället. Så. Sätter du en hand där. Så. Då är det löst här inne nu. Under så här. Duk, duk. Ska jag gå ner här. Så. Och så brukar man göra ett snitt. Här nerifrån. Kolla upp. Bogbröstbenet i fram ungefär nere på halsen. Gör man ett snitt så här snett upp till höftbenet här ungefär, och det är precis där kotletten slutar. Och ja, det är ju där karen är då. Så ner. Så då skär jag ner här. Så. Skär vi loss där. Sen är jag ju här liksom mot revbena. Här hjälper ju revbena mig att jobba. Här kan jag liksom lägga kniven och har man en sån här liten flexkniv. Så här. Då kan jag lägga den mot benen liksom. Så hjälper den mig att skära. Titta, ska jag lite för djupt här. Så möter jag ju det snittet som jag gjorde från andra hållet. Och här sticker ut några små benbitar mot magparti och det. Så fick vi ut en kotlettrad med karé. Sådär.